sköter om gästerna lite bakom, så vi ska se hur det går med det. Hej Ola. Hallå, hej Babben. Hur går det? Ja, det är, här är stämningen toppen. Ja. Men. Bättre ska det bli. Jag har nämligen en liten surprise för de kvarvarande gästerna. Vad är det? Jag har förberett semlor som jag tänkte bjuda på. Ja, det är de tiderna. Men jag har vidtagit alla försiktighetsåtgärder som finns och jag har låst in dem här och studiovärdinnan så länge. Det behöver de inte göra när jag är i studion. Ja, det var inte för din skull utan det är, jag tänker, tack hjärtat. Det är snarare den tekniska personalen jag tänker på. Jag har väldigt dåliga erfarenheter av just det. Du vet, vi gjorde ju rederiet i den här studion faktiskt. Så, ja visst, precis. Och det var alltid så att när Reidar väl kom ut och skulle ha sitt fika, då hade teknikerna nallat alltihop. Men så icke nu. Titta gärna på dem. Visst ser de underbara ut? Ja. Ja. Så Per Gessle, nu kommer semlor här ser du. Så där ja. Apropå lust som kommer och går.